Det är söndag den 8 mars 2015 och vi har åkt några timmar här. Se, hur långt är det kvar tror du, Annette? 15 mil. 15 mil? Ja. Vad är det första vi gör när vi kommer fram? Vi får väl börja med att lasta in grejerna kanske. Ja, det är 2 år sedan vi var här nu, va? Ja, minst. 2 eller 3. En 2 tror jag det är. Förra året var ni inte med, men det måste ju varit året innan. Det var ju 2013, den 23 mars tror jag, som vi var här senast. Alltså jag spelade ju in film då också, minns du, eller hur? Ja, jag var så imponerad att du åkte så tjusigt och så hade du kameran i ena handen sådär. Så elegant och säkert ut. Är det stuga som vi ska... Jag tror det är lägenhet. Lägenhet. Jag vet inte vad vi har för planer för resten av kvällen här. Vet du, Annette? Ja, vi går väl ut och röjer lite på stan, eller? Vad tycker du? Ja. Och klackar ni taket lite? Ja. Skrämmer de lite här? Norrmännen är lite mesiga, vad säger du? Ja. Ja, absolut. Förra gången vi var här, då var vi väl där uppe någonstans, eller? Ja, på andra sidan liksom. Där är incheckningscentret. Vi måste vara här ungefär. Jag tyckte att vi skulle... Vi har frukost här idag, men det blir nog lite problematiskt, eller vad tror du? Ja, det är lite svårt att få plats med grejerna där kanske just nu. Så vi får väl vänta lite till kanske, till solen har skinnit lite mer och smält ner. Skulle du kunna komma hit lite, Annette? Det visar sig att vi är precis under där det står Trysil turistcenter. Mm. Och vart ska vi härnäst? Ja, nu ska vi försöka åka ner och hyra skidorna hit. Ja. Och sen ska vi tillbaka med bilen. Och så ska vi ut i spåret. Jag köpte skidpassen där. Där börjar ju T2. Ja, men vi måste väl börja där. Ja, så vi får ju gå upp dit. Och sen kan man ju välja åka. Jag tror jag ska åka lite åt blått grönt första gången och känna mig för. Nej, du tack. Jag vill inte åka några svarta. Det var ju de vi åkte, kommer du ihåg det? Vi åkte ner igen. Ja, men det var inget 69 roligt. 69 eller 70. Ja, det gjorde jag, men det var inget roligt. Vilka svårighetsgrader finns det? Ja, du ser ju här. Grön, medel, lätt, blå, lätt, röd, medel och svart krävande. Ganska saftiga priser, eller hur? En medium pizza kostar 200 spänn. Det är inte så mycket aktivitet här på kvällen. Det är ganska dött. Piloten sinne ut i strejk. Så är det i strejk. Då stoppar flygan. Och nu prövar vi att umgå det. Vi är vi här lite? Tror du att det bryter upp, Johan? Jag har ingen aning. Det kanske det gör. Men det ser jag tror det blir mer imorgon än idag. Jag tror inte så mycket på att det bryter upp idag. Nej, det är ju ganska möjligt. Hej
Det kanske skulle bli varmt. Ja. Jag kanske hade fel om vädret. Ja, jag tror jag skulle bli blöd. Solen sticker ju igenom ibland lite grann. Alltså det är ju vindskydd. Jag måste vila lite i backen här. Vad sa du? Jag måste vila lite i backen här, sa jag. Ja, ja. Vi suger i låren. Johan trodde att det skulle bryta upp så här på dagen. Men, ja, det har det gjort lite grann. Och sen har det brytit ner igen. Ja. Men bröt upp, sen bröt det. Imorgon får vi nog jättefin sol, tror jag. Vi får hoppas det. Ser du hur det är i backen? Ja, jag ser det. Det är lite... Men det är mjukt. Drivor. Ja, men det är mjukt nu. Det är inte såna här hårda, blöta drivor. Spel som möjligt, eller så få spel. Så om man delar kortleken på tre. Nej, men du vet, om du lägger rute 10, eller rute 10 och Johan, så, och så jag lägger den, då vinner jag ju det. Så vi ska mot Knätsättra nu? Ja, vi ska ner den här backen nu till Knätsättra, ja.
något gott. Ja, det var gott. Vad är det som är det mest utmanande med att åka skidor, tycker du? Det beror lite på. Man måste ju ha lite muskler i benen. Och sen måste man ha ett teknik. Mm. Förra gången vi var här, då satt vi där borta, eller hur? Ja, vi satt på bänkarna då, längre bort. Där de bänkarna står på spåren. Ja, någonstans där, ja. Men jag vill nog gärna åka här. Jag tyckte det kändes så bra. Alltså här. Väntar du på något, Johan? Jag råkar ramla i backen förr. Ja, Mikael ligger tillbaka. Vi är svaga, sa han. Du kunde komma hit? Jajamän. Men jag hörde inte Johans signal först. Så jag läste på sms. Eller rättare sagt, jag ringde röstbrevlådan. Hade ni några speciella förväntningar på den här resan? Ja, man hoppades att det skulle vara fint väder. Och så att det skulle vara fint i backen och sköna dagar. Så det tycker jag det har varit. Absolut. Det var ju lite molnigt på tisdag för mig när man har så. Det har varit jättefint, tycker jag. Sen var vi lite osäkra. Man är alltid lite osäker på boendet. Mm. Men det var ju ganska bra, tycker jag. Ja, det var helt ju. Helt okej. Det var inte lika bra som det förra, men
eftersom det nästan inte fanns något kvar, så tycker jag det här var helt okej. Hur skulle vi kunna sammanfatta våran vistelse här i Trysil? Ja, vad säger du? Jag har ändå en känsla av att vi inte åkte allt lika mycket som vi gjorde för 2 år sedan. Fast då var vi en hel vecka. Nu var vi ju inte mer än 4 dagar. Sen var ju du och Mika, ni åkte ju mycket mer än vad vi gjorde. För ni var ute själva ibland och åkte. Ja, det kan du ha rätt i. Men det är ju bara 4 dagar nu. Mm. Det är 2 dagar mindre än när vi var här. Men jag tycker det har varit superfint. Absolut. Och det, jag har fått lite brännande lår varje eftermiddag. Jag har så svårt för de där backarna uppe på Karlfjället där man inte har några referenspunkter. Mm. Man ser liksom en kant på backen och sen så ser man 2 kilometer längre ner så ligger ett hus. 300-400 meter längre ner och så 1,5 kilometer bak liksom. Och så inga referenser i form av träd och sådär. Då får jag lite svimmel eller sådär. Jag tycker inte om det. Alltså. Thank you.